Tjenare, Emil här. Från ett gråmulet Vilnius, huvudstad i Litauen. Många kanske undrar varför jag har åkt till ett sånt här ställe som inte är något speciellt turistmål. Och det är kanske just därför jag är här. När man pratar om Rom, London eller Paris så får man en ganska klar bild i huvudet hur det ser ut där, även om man inte har varit dit. Så därför är jag nu här för att få mig en klarare bild om hur det ser ut i Vilnius, Litauen. Och med det sagt så kan jag redan nu se mitt första ställe som jag ska gå på. Och det är väl inte mer än rätt att hålla i tradition och börja klättra. Upp dit. Jag har tagit mig fram till ett vattendrag som rinner genom Gamla stan här i Vilnius. Och faktum är att det här vattendraget har ett namn åt staden. Det här är floden Vilnius. Och här till höger så ser vi kullen där vi ska klättra upp till något som heter Gediminas fort. Så dags att börja klättra. Och kanske inte ser jättebrant ut, men det är ganska brant här faktiskt. Jag har tagit mig upp på kullen och det blåser ganska mycket här, så vi får se hur det blir med ljudet. Men här så kan man se panoramavy över mer moderna delarna av Vilnius. Förhoppningsvis så ser man Gamla stan här på andra sidan. Här har vi alltså Gamla stan i Vilnius. Jag tror jag läste någonstans att det här är en av Europas bäst bevarade gamla städer och största i Europa. Alltså. Nu när jag har Gamla stan nedanför mig så är ju frågan om jag ska ner dit, fortsätta kolla runt vad som finns där. Jag vet redan nu att det finns väldigt många kyrkor att kolla på. Det är ju en klassiker när det kommer till mig. Men jag såg även ett annat ställe. Jag vet inte om det syns, men där uppe på det där berget finns ett monument och jag ser människor där. Så att frågan är om jag ska klättra dit upp idag eller om jag ska spara den klättringen till en annan dag. Men ja, ni ser ju det snart och ja, vi ser ju snart vart det hamnar. Men det var allt uppifrån här. Gemidas fort. Jag minns inte vad det var för namn. Nåväl, jag fortsätter promenera i vinden. Jag är nere igen från Gediminas torn, eller vad det nu hette. En sak som jag tycker är intressant, eller en av frågorna jag hade innan jag kom hit, var att hur mycket som är kvar från gamla Sovjettiden. Litauen var ju det första landet som bröt sig ur
gamla Sovjet. Och hittills så har jag inte sett någonting från den tiden kvar, utan det är väldigt modernt och fint här. Och hade man inte vetat historien så hade man inte kunnat tro att det är ett gammalt sovjetiskt land det här. Jag är just nu nere i en park under kullen, eller nedanför kullen, och jag har bestämt mig för att spara det där monumentet upp efter på det andra berget till nästa dag, till imorgon eventuellt. Och ska utforska Gamla stan lite bättre. Så härifrån parken det som kanske inte många vet är att Litauen faktiskt var en stor makt på medeltiden, precis som Sverige var. Men det här var ännu längre tillbaka i tiden, på typ 12 till 1400-talet. Och Litauens rike sträckte sig ända från Bottenhavet ända ner till Svarta havet i dagens Ukraina. Och stora delar av dagens Vitryssland eller Belarus tillhörde Litauen. Men Litauen i dagens form är ett väldigt ungt land. Har varit självständigt i lite över 30 år. Så ja, lite av Litauens historia från någon som inte kan någonting om historia. Så ta det med en nypa salt, men jag tror det är ungefär rätt. Jag har tagit mig tillbaka ner till katedralen där jag startade dagen. Och här bakom mig pågår någon slags ungdomsturnering i brottning. Jag vet inte, brottning kanske är en stor sport i Litauen, vem vet. Men här har vi ingången till katedralen och det stora klocktornet. Väldigt speciell arkitektur. Jag vet inte om man kan gå in i katedralen. Dörren står öppen. Let's go.
var alltså katedralen här i Vilnius. Ser mycket större ut utifrån. Men annars väldigt, väldigt fin. Det rummet på slutet var väldigt häftigt med de olika skulpturerna runt väggarna. Men fortsätter vi till nästa ställe. Jag har fortsatt framåt från Italienfirandet. Jag vet inte om jag kommer ta med det på videon, men av någon anledning så spelade de Italiens nationalsång och hade massa italienska bilar och flaggor och grejer. Jag vet inte vad det handlade om, men ja. Här har vi i alla fall intressant byggnad. Förmodligen någon slags kyrka också. Dörren står öppen, så att då är man väl välkommen in, tänker jag mig. Vi får kolla. Ska man se till att inte bli överkörd av en bil här. Och svänger. Yes, det går att gå in. Väldigt mycket katedraler och kyrkor här i den här stan. Oväntat mycket faktiskt. Det här är trots allt en stad med drygt 500 000 invånare. Så inte superstor stad. Men som jag sa tidigare, Gamla stan här är en av de största i Europa. Och det blåa valvet syns där framme. Är det enda som finns kvar av den gamla stadsmuren. Jag vet inte riktigt vad som hände med den gamla, men alltså med resten av stadsmuren, men tydligen så är det här blåa det enda som finns kvar av det. Och när jag nu har gått igenom den sista delen av stadsmuren så är jag officiellt utanför den gamla stan. Man kan fortfarande se delar av muren här. Men det var det alltså. Vad finns här utanför då? Jo, förutom muren här på den här sidan så finns det lite gamla hus. Vi är nu på baksidan av det rosa katedralen eller kyrkan eller vad det var. Som för övrigt såg mycket större ut än den stora katedralen inifrån. Men mycket mindre utifrån. Så att, intressant hur perspektiv kan ändras. Men jag vet inte riktigt vart jag är på väg just nu. Den här kvarteren ser ut att vara ganska gamla. Men vi får se om jag kommer till något intressant ställe här framme. Här har jag hittat något slags gammalt försvars
anläggning. Jag ser kanoner som sticker ut från muren där. Vet inte riktigt hur gammalt det här är, men skulle gissa så är det kanske från 1400-tal kanske. Ingen aning, jag är bara gissar. Jag minns inte vad jag nyss sa om hur gammal den här fortifikationen är, men efter lite googling så landade jag vid början av 1500-talet. Jag minns inte om jag sa det tidigare, men det är i alla fall vad jag fick fram via Google. Nu har jag tagit mig upp på någon slags kulle igen. Jag vet inte varför de byggde muren nedanför kullen. Eller så har den kullen kommit till efteråt, men rent strategiskt så känns det inte så smart. Men vem vet vad som har ändrats sedan dess. Det är ju typ 500 år sedan så. Där borta för övrigt, jag vet inte om det syns, men där borta syns tornet där jag började dagen. Jag vet inte, kanske det är för långt borta för att synas. Nu blåser det som fan. Här framme har vi ett par kyrkor som är båda väldigt fina men har väldigt olika arkitektur. Det skulle vara intressant, eller är det samma? Är det två olika? Jag vet inte riktigt. Går och kollar om man kan gå in. Jag har haft ganska tur hittills. Ser stängt ut. Ser ut som att de firar någonting. Kanske bäst och inte gå och störa. Lämnar vi den kyrkan bakom oss. Det var synd att det inte gick att gå in där. Det hade varit intressant att se hur det såg ut där inne. Men flesta kyrkor är faktiskt ganska lika, så att ja, kanske inte så stor. Här bredvid mig finns en stor saluhall som jag tänkte få kolla. Vad de säljer där kan vara intressant att se. Så häng. Här har vi den. Ska se vad vi kan hitta. Olika ostar ser ut som kött. Mycket korvar och torkat kött.
framme verkar det finnas olika frukter. Ser inte superfräscha ut, frukterna här. Finns det mer? Där är en stor melon. Kolla in den där. Jävlar. Blåbär. Nötter, torkad frukt. Jag ska gå ner här och kolla vad som finns. Var det typ öde. Väldigt öde där. Det här känner jag igen från Georgien. Typ hasselnöt täckt med någonting sött. Såna igen. Jag är tillbaka på hotellrummet och jag måste säga att jag är väldigt positivt överraskad av Vilnius så här långt.
väldigt mysig stad. I alla fall Gamla stan som jag har gått runt i mest. Väldigt fin. Och ärligt talat så finns det för många kyrkor för att jag någonsin ska kunna gå igenom dem allihopa. Så att vi får se om det blir fler kyrkor, men för den här gången så är det nog klart. Imorgon tänkte jag gå till den självutnämnda republiken Usupis som är ett bostadsområde här i Vilnius. Så vad kommer jag att titta där? Kommer det vara lite som Christiania i Köpenhamn? Vem vet? Det kan finnas vad som helst där. Det får vi se mer om imorgon. Men för nu, tack för att ni har kollat.